تفضل. Innan vi börjar, vi fick 2 frågor. Gärna ni ställer fråga eftersom så att flera ska ha nytta av. Många av deras artighet ska tro att den här frågan kan vara. Men det är bra att man frågar så att nyttan blir för alla. Innan vi börjar så en syster ska läsa trosbekännelse inshallah. Så varsågod syster, kom fram. Varsågod. Varsågod. Välkommen syster. Vad heter du? Kristin. Okej. Syster Kristin ska läsa trosbekännelse och så väljer bli muslim inshallah. Du gör så här, du tar fingret, höger, så ja. Vissa vet inte höger, men inte du. Du säger, först du ska läsa trosbekännelse som lyder så här. Du säger, jag vittnar att det bara finns en Gud och jag vittnar att Muhammed är siste sändebud. Okej? Du säger efter mig, du säger, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah. En gång till. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah. Takbir! Nej, Kristin var inte nöjd. Takbir! Nej, vi vill att minareten ska... Takbir! Välkommen syster. Varsågod till lite böcker till dig som present från moskén. Jag ska lycka till. Så du får sen vill ha ditt namn och sen du får ett intyg från oss. Varsågod, du är välkommen. Fortsätta med sådana. Välkommen syster. Ja, sen tjejerna får gratulera henne. Bara tjejer. Ja. Ja, vi fortsätter inshallah. Innan vi börjar så 2 frågor. Det ena säger nej, vi tar de här frågorna i slutet. Men de här frågorna kom förra. Men i slutet kan vi ta frågor om temat och utanför temat. En sista fråga om man flyttar ord. Säger den personen har sagt så, den personen har gjort så, den personen har talat så. Är det någon synd? Nej, det är inte synd att flytta ord. Men jag tror jag sa flera gånger. Flytta ord med avsikt att försöka göra tvist mellan människor. Det är det handlar om. Göra tvist. Men ibland du måste tala även om det är... I vissa fall du säger att du går till domstol. Säger att den personen har ljugit. Eller den personen har gjort så mot den här personen. I det här fallet, du måste tala sanning förstås. Och eftersom du har svårt att tala sanning. Eller att en tjej kommer säga att bror, jag vill gifta mig med den här killen. Jag vill att du ska kolla hur han är. Och så, jag tittar på honom. Jag ser att han kanske inte är praktiserande eller inte talar sanning. I det här fallet säger jag att han talar inte sanning och han är si och så. Men jag får inte lägga till mer än vad jag vet och mer än vad som är sant. Är du med? Så i det här fallet man måste tala sanning. Sedan när det gäller en annan syster. Zamullah Khair frågar. Ska man göra hijra och flytta till ett muslimskt land? Särskilt, jag kan förstå att en hel del av våra systrar
som faktiskt, vi har inte någon plats att lägga dem förutom vårt hjärta. De som har valt bli muslimer. Och det kan hända att de påträffar en hel del hinder av samhället, av kompisar, av vänner, av det här. Så de gör faktiskt mera jihad eller strävan, eftersom de får större belöning än oss. Eftersom de lever i ett samhälle där de är uppvuxna och de kan bemötas av fördomar, av kan man säga attacker. Så vissa av dem kanske funderar på att flytta till ett muslimskt land. Jag rekommenderar inte det. Utan jag rekommenderar att de kan göra mer nytta här. Om de blir muslimer. Bara att de har slöja på sig, det är någon form av da'wa. Det är någon form att någon som heter Kristi, någon som heter Ulrika eller någon som säger. Och så när hon säger att mitt namn är så och så har slöja, det är någon form av da'wa. Islam göra information om islam. Ibland det här kallas ad-da'wa samita. Alltså du kan göra da'wa utan att säga ett ord. Genom ditt beteende, genom din moral, genom ditt utseende. Så det här jag rekommenderar inte. Sedan, jag har märkt att en hel bröder och så även systrar säger bror, nästan varje vecka kommer 2-3 personer säga så. Bror, jag vill åka till det här landet och läsa sharia. Läsa arabiska och läsa sharia. Och han tror han kommer tillbaka och bli sheikh al-shuyukh. Ja? Och det här förstås att även det är inte fel att åka till ett land och läsa om islam och så komma tillbaka. Men erfarenhetsmässigt, vi har märkt att de som har åkt till andra länder och läst om islam, de har kommit tillbaka och inte gör det. Eftersom du måste lära känna samhället, hur det fungerar här, hur samhället är uppbyggt, hur mentaliteten fungerar. Det går inte att implementera kunskap som du har fått någon annanstans och här. Alla 4 skolor, Shafi'i, Hanbali, Maliki, Abu Hanifa, de ändrade på en hel del av frågorna när de bytte land. Så det här jag rekommenderar mina bröder och systrar. Många tror att bara att sitta i moskén och göra dua och läsa Koran, det är att man gör stor nytta. Profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt, den bästa bland er, den som gör mest nytta. Det kan hända att någon av er försöker forska och hitta båt mot fågelinfluensa. Eller mot AIDS. Eller mot svinpest. Eller mot dålig miljö. Den här personen kan få mer belöning från Allah subhanahu wa ta'ala än någon som bara sitter i moskén och gör dhikr och läser Koran och gör dua. Varför? Av den här hadithen som profeten sallallahu alaihi wasallam säger att den bästa bland er, den som gör mest nytta. När du bara sitter i moskén och läser Koran, eller du har fått kunskap, du bara har det för dig själv, det här du har gjort nytta bara för dig som individ. Men om du försöker hitta någon båt för en sjukdom, eller försöka hitta någon sätt hur man förbättrar ekonomin, då nyttan har gått över dig till många fler. Du har gjort mest nytta. Det är därför att det inte bara att läsa sharia betyder att nej. Även de som har profeter, de var inte heltids da'ia, nej. De hade bredvid det sitt jobb. Många var bönder, många arbetade med sin egen hand. Ja? Idris var sömmerska, profeten Idris. Ja? Eller Zakaria var snickare. Så, om profeterna var så även du ska inte bara sitta och säga jag ska vara da'ia till 100%. Om alla blir da'ia så jorden går under. Vi måste ha personer som är aktiva i samhället och produktiva. Ja, det vi måste tänka om. Sedan jag rekommenderar inte
särskilt bröder och systrar som har varit bli muslimer, att de kan söka kunskap härifrån. Det går att läsa via internet, på distans etc. Säkerligen de systrar och bröder som har varit bli muslimer, de kan göra mest nytta om de lever i det här landet. De gör säkerligen mest nytta. Bara det är min rekommendation till min bror och min syster. Vi fortsätter inshallah, sen tar vi frågorna i slutet. Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, vi kom till en vers som heter, eller som säger Allah subhanahu wa ta'ala beskriver berättade hur vissa dåliga beteenden som vissa människor har. Sedan alltid i hela Koranen, när Allah subhanahu wa ta'ala beskriver vissa människor och vilka straff de får, direkt i motsvarighet säger att, här säger inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Allah subhanahu wa ta'ala säger i motsatsen, de som fruktar Allah subhanahu wa ta'ala, taqwa, att frukta Allah subhanahu wa ta'ala, inda rabbihim jannat, de kommer att få inte bara en janna utan jannat, platser i paradiset som är evig. Jannatin na'im, njutning. Inga plikter, inga order, utan bara njutning. Det här Allah subhanahu wa ta'ala ger det till de som fruktar honom. Sedan Allah subhanahu wa ta'ala säger att vissa personer, alltså de av Quraysh, de sa vi är rika och Allah har belönat oss och vi kommer att få även paradiset. Vi kommer att få även paradiset eftersom Allah tycker om oss, har gett oss en hel del och så kommer att ge oss paradiset hädanefter. Allah subhanahu wa ta'ala klandrar dessa personer av kuffar Quraysh. De som förnekade profeten, de som förlöjligade profeten, de som sa att profeten sallallahu alaihi wasallam är förståndshandikapp. Allah säger, ställer en fråga hur dessa människor dömer. Säger, afanaj'alul muslimina kal mujrimin? Ska den personen som gör salat och gör dhikr och gör dua och betalar fattiga och var hjälpsam och är produktiv, är det och det, är samma som någon som inte lyder Allah subhanahu wa ta'ala, som stiftar ofred, som är våldsam, som är inte hjälper fattiga. Ska vi ha dem på samma ställning? Allah säger, ma lakum kayfa tahkumun? Hur? Allah subhanahu diskuterar med dessa personer som har sagt så mot profet sallallahu alaihi wasallam och så säger att vi kommer att hamna i paradis, säger afanaj'alul muslimina kal mujrimin? Det är därför vissa säger till dig, ja men vi alla hamnar på samma ställe. Wallahi, vi hamnar inte på samma ställe. Wallahi, den som följer Allah subhanahu wa ta'ala hamnar i paradiset. Och wallahi, den som har hört talas om Allah subhanahu wa ta'alas budskap och inte följer det, hamnar inte i paradiset. أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون? Hur dömer ni folk? Är det ni som dömer folk? Sen Allah subhanahu wa ta'ala diskuterar mer av Allahs barmhärtighet. Vill lära dessa personer. أم لكم كتاب فيه تدرسون? Har ni fått ett budskap? Har ni fått en skrift som ni säger dessa uttalande och dömer er själva och dömer profeten sallallahu alaihi wasallam? Inna lakum fihi lama takhayyarun. Utan ni hittar på vissa beslut som ni har hittat på själva. Eller ni dömer er som ni har hittat på själva. Inna lakum fihi lama takhayyarun. Det är bara önskningar. Det är bara vilja. Men det har ingenting med verkligheten att göra. Am lakum أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون. Så Allah subhanahu wa ta'ala säger, vem har gett er löfte om detta? Hur kan ni vara så övertygade? Och vem ger er det här skyddet i domedagen?
Vem kan ge er skydd? När Allah subhanahu wa ta'ala är domedagens konung. Sedan Allah subhanahu wa ta'ala fortsätter säga: Salhum ayyuhum bidhalika za'in. Fråga vem som kan garantera det här för dem. Vilken kung eller president har gett dem det här budskapet? Allah fortsätter: Am lahum shuraka. Eller har de hittat på en ny gud bredvid Allah subhanahu wa ta'ala? Bishurakaihim in kanu sadiqin. Om de talar sanning, varsågod och hämta. Vem är det som har sagt det? Vilken bok som säger så? Hur kan ni uttala det här? Sedan Allah subhanahu wa ta'ala säger varning, det kommer som en blixt. Yawma yukshafu an saq wa yud'auna ila as-sujudi fala yastati'un. Allah subhanahu wa ta'ala säger i domedagen, när allting blir tydligt. De ser paradiset, de ser helvetet, de ser elden, de ser saq. Det här är många tafasir. Vissa säger när de ser Allah subhanahu wa ta'ala. Andra säger när de ser verkligheten. Allah säger fakashafna anka ghita'ak. Du kommer att se allting framför dig. Synlig, tydlig. Sedan det kommer budskap, säger wa yud'auna ila as-sujud. Varsågod, gör sujud. Lägg pannan mot marken. Dessa som inte gjorde sujud här, som inte gjorde sujud när de var friska och levande, när de vägrade göra salat, där kommer de inte kunna böja sig. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger att deras rygg blir som en planka. De försöker, nej det går inte. وَيُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ فَلَا يَسْتَطِعُونَ. De kan inte böja sig. De kan inte göra sujud. Och vilken skam. Den dagen, alltså de som har fått orden, eftersom profeten sallallahu alaihi wasallam säger i det första du blir tillfrågad i domedagen, i bön. Om bönen har varit riktig så allt annat blir enklare. Så säger يَوْمَ يُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ وَيُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ فَلَا يَسْتَطِعُونَ. De kommer att kallas till att de ska bugga sig inför Allah subhanahu wa ta'ala. När de har sett alla dessa händelser och verklighet och de försöker, de kan inte. فَلَا يَسْتَطِعُونَ. خَاشِعَةً أَبْصَارُهُمْ تَرْحَقُهُمْ ذِلَّةً. Deras, ibland när man känner skam, man sänker blicken. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. Det känns skam över deras ansikte. Sedan Allah subhanahu wa ta'ala säger وَقَدْ كَانُوا يُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ وَهُمْ سَالِمُونَ. Vi krävde att de ska göra sujud medan de var friska. De var levande. Fick veta att det är order. Profeten sallallahu alaihi wasallam förklarade för dem. فلا يستطيع وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. De var friska, de kunde göra det men de vägrade. Idag, i domedagen, لا يستطيعون. De kan inte försöka böja sig, de kan inte. Sedan Allah subhanahu wa ta'ala säger till Muhammad sallallahu alaihi wasallam om dessa personer: فَذَرْنِي وَمَنْ يُكَذِّبُ بِهَذَا الْحَدِيثِ. Muhammad, din plikt är att informera. Bry dig inte vad de gör. Du är inte ansvarig för deras gärningar. Låt dem, jag kommer att träffa dem. فَذَرْنِي وَمَنْ يُكَذِّبُ بِهَذَا الْحَدِيثِ. Den som förlöjligar den här boken, det här budskapet, det här uppenbarelsen, låt mig, jag tar hand om honom. Sedan Allah subhanahu wa ta'ala säger سَنَسْتَدْرِجُهُمْ مِنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمُ. Det här سَنَسْتَدْرِجُهُمْ, här vi måste vänta en stund.
Vad är istidraj? Istidraj, om du ser en person och den personen, han synder, eller hon, synd efter synd, och Allah subhanahu wa ta'ala ger honom bra jobb, bra bil, bra hälsa, långt liv. Det här kallas för istidraj. Vad är istidraj? Det betyder steg för steg. Allah vill testa dig. Och så Allah vill, när du gör en synd och du inte ber om förlåtelse, straffet för det att du gör en synd till. Straffet för det en synd till. Straffet för det, och det som profeten sallallahu alaihi wasallam säger, varje människa gör en synd, på hans hjärta blir en prick. En synd till en prick. Tills hans hjärta blir stämplat, då du säger Allah, han skrattar. Du säger Koran, han förlöjligar det. Den personen har fått stämpel över hjärtat. Skojar med dig. Förlöjligar islam, förlöjligar religionen. Allah subhanahu wa ta'ala säger, Muhammed, bryr dig inte om dessa personer som jag ger dem pengar, jag ger dem makt, jag ger dem rikedomar, jag ger dem guld, jag ger dem bra hälsa, långt liv. Det här är istidraj. Det här är Allah subhanahu wa ta'ala vill säga till dig, om du vet att någon är på fel väg och Allah ger honom mer och mer och mer och mer, då ska du veta att han är på väldigt farlig väg. Allah vill ta honom direkt till helvetet. Han har inte någon god gärning alls. Kanske den personen har matat ett djur, så Allah vill ersätta honom eller henne i det här livet, så att i domedagen får 0. Så du ska inte tro att det är en belöning. Du ska inte tro att det är en straff. Samtidigt det kan hända att någon är god och snäll och hjälpsam och hela tiden du ser han får sjukdom och han är hungrig, torka, krig, deportering, straff, fängelse. Vad gjorde de mot profeterna? Vad hände med profeterna? Deportera. Profeten Zakaria, han gömde sig i ett träd som var ihåligt. De hämtade en såg och delade trädet han var i. Yahya, de kapade hans huvud, lade på en bricka. Så gjorde de med profeterna. Men Allah subhanahu wa ta'ala säger, fadharni Muhammad, det är inte ditt problem. وَمَنْ يُكَذِّبُ بِهَذَا الْحَدِيث سَنَسْتَدْرِجُهُمْ. Vi kommer att göra komplott för dem. Men haythu la ya'lam. De tror att de är på rätt väg, men de är på fel väg. Du ska inte locka dig för att någon har det bra. Du ska inte tro att han är lycklig lottad om han har fått väldigt många barn och många berömmelse. Eller att det hände att en som var väldigt troende, väldigt praktiserande, så när han var nära döden, han behövde dricka lite vatten, så han skulle hämta glaset, ramlade ner och dog. Så profeten sa att han hade en synd, så den synden tog bort av det här. Så han möter Allah subhanahu wa ta'ala. Vi som ser att det här är något straff, det kan hända påminnelse, men samtidigt även profeten sallallahu alaihi wasallam säger att du får en tagg i foten eller glas i foten, så det händer att en del synder tas bort. Du ska inte önska dig bli drabbad. Du ska hela tiden försöka förbättra dig. Men om du är på rätt väg, och du får straff eller du får prövningar, det här kallas kafara. Vad betyder kafara? Alltså synder tas bort. Det är därför när du ser att någon är troende och praktiserande,
ofta får sjukdomar, operation efter operation, fattig, förlorar arbete och förlorar det här. Du säger inshallah det är kafara. Inshallah det är dina synder tas bort så du möter Allah subhanahu wa ta'ala ren direkt till paradis. Vilket du inte ska önska att dig bli drabbad. Du säger Allahumma atina fi dunya hasana. Allah ger oss det bästa i det här livet och det bästa i paradis. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم. Vi kommer att stegvis prova dem. وأملي لهم. Jag vet vad de gör. Allah subhanahu wa ta'ala yumhil wala yuhmil. Vad betyder det? Allah ger dig frist men låter inte det hamna i glömskan. Ge dig frist. Tidsfrist. Så kan hända att men Allah subhanahu wa la yadlimu rabbuka ahada. Allah förtrycker inte någon. Och umli lahum Muhammad, bry dig inte. Din uppgift är att påminna, att informera. Innama anta nadhir. Alltså du bara kan man säga försök informera. Resultatet Allah subhanahu wa ta'ala ansvarig. Inna kaydi matin. Alltså jag har jag vet vilka straff dessa ska få. Am tas'aluhum ajran fahum min maghramin muthqalun. Så om de flyr från dig, om de lämnar dig, så det är inte ett problem. Och eftersom profeten sallallahu alaihi wasallam blev ledsen när någon inte accepterade. Han kände i sitt hjärta att han ville att folk skulle acceptera islam. Huvudsaken din att du ska inte belasta dig själv. Du ska inte få deras synder. Huvudsaken du ska informera. Allah subhanahu wa ta'ala sen fortsätter. De personer som har sagt att vi kommer att hamna i paradiset och har planerat så. Allah säger am indahumul ghaibu. Vet de det som är fördold? Vet de vad som kommer att hända? Fahum yaktubun. Eller är det någon för har skrivit för dem att vad som kommer att hända dem? Sedan Allah subhanahu wa ta'ala säger fasbir li hukmi rabbik. Muhammad, ha tålamod. Ha tålamod för Allah subhanahu wa ta'alas dom. Li hukmi rabbik. Wala takun ka sahibil hut. Ka sahibil hut. Det här sura började med nun. Nun, en bokstav som heter nun. Vissa tafasir säger nun, det betyder att det handlar om en profet som heter Yunus. På svenska kallas Jonas. Yunus ibn Matta. En profet som Allah subhanahu wa ta'ala bad honom, och därför kallas Dhannun också. Yunus, han var profet. Allah subhanahu wa ta'ala lät honom gå till ett folk i en stad som heter Al-Mosul, Neinawa, i norra Irak. Yunus, inshallah när vi kommer till surat Yunus, vi kommer att ytterligare berätta om detta. Yunus alayhi salam, han var en av profeterna. Och Allah subhanahu wa ta'ala säger Muhammad, var inte som kasahib al-hud, var inte som Yunus i ett tillstånd som jag kommer att förklara. Yunus alayhi salam, Allah sände honom till ett folk. Fortfarande finns hans grav och sånt i Mosul, i norra Irak. Yunus, Allah subhanahu wa ta'ala sände honom till ett folk. Det här folket var väldigt grymma. Och i åratal han gör det da'wa, inte en enda accepterade. Inte en enda accepterade hans da'wa. Så han började göra dua mot dem. Att Allah ska straffa dem. Så
Allah subhanahu wa ta'ala straffade inte dem. Så han sa att det är ingen nytta med de här personerna. Så han lämnade Mosul. Och vandrade till havet. Han sa om det inte hjälper med dessa personer. Utan att han skulle lyda Allah subhanahu wa ta'ala. Att han skulle vara där. Ta hand om det här folket. Men han lämnade, han sa Allah subhanahu wa ta'ala uppenbarat för mig och jag ska göra da'wa. Om det här inte passar så jag ska gå någon annanstans. Så han valde att åka till ett helt annat område. Han valde att åka en båt till havet, till havs. Sen i det här havet det kom en hel del våg. Så de sa att det här lasten på det här båten är för stor. Vi måste slänga en person. Slänga en person till havet. Annars vi kommer alla dö. Det är bättre att vi offrar med någon. De sa okej. Vi slår vad. Vi slår vad. Vem som ska slängas. De gjorde vad. Kom det på vem? På Yunus. Alayhissalam. Han ska slängas i havet. En gång till kom det på Yunus. Nu började slänga Yunus till havet. Yunus alayhissalam. فَالْتَقَمُهُ الْحُوتِ. Det kom en val. Ni vet vad val är. Norska, de som bor i Norge. Val. Kom en val, slukte honom. Alltså han hamnade i val. I valens mage. Yunus alayhissalam. فَالْتَقَمُهُ الْحُوتِ. Direkt. Det är för Allah subhanahu i det här vill säga kasahib al-hut. Alltså det som har historien med hut. Med hut det betyder val. Idnada wa huwa makdhum. När han blev arg för eller var sorglig efter det som hände bland sitt folk. Men när han hamnade i valens mage är stor. I det här mörkret. Mörka natten. Och så mörkret i havet. Och han vände sig till Allah subhanahu wa ta'ala. Han läste en dua. Titta här, Allah hör honom. I natten, i havet, i valens mage. Subhanallah. Han gjorde en dua. Samma dua som vi läste innan. Han sa La ilaha illallah. La ilaha illa an. Subhanak. Inni kuntu min ad-dalimin. Jag var bland dem som förtryckt mig själv. Så Allah subhanahu wa ta'ala hör honom. Ser honom. Vad gjorde Allah subhanahu wa ta'ala? Lät att valen ska komma vid strand och slänga honom på stranden. Ja? Allah subhanahu wa ta'ala lät att valen ska komma på stranden, slänga honom. Och Allah subhanahu wa ta'ala förlät honom. Allah säger Laula an tadarakahu ni'matu rabbihi. Om det inte var Allahs barmhärtighet över Yunus så hade han varit i valens mage ända till domedagen. ولولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. Så Allah subhanahu wa ta'ala slängde honom på stranden. Så han förstås visste att det han har gjort är fel. Så han kom tillbaka till Nineve, till norra Irak. Och började göra da'wa igen. Alla människor från den första till den sista accepterade hans tro. Och sa la ilaha illallah. Så det här alltid avsikt. Varför Allah subhanahu wa ta'ala hämtade det här? Muhammed har inte bråttom. Fasbir. Ha tålamod.
Om de säger till dig du är förståndhandikapp, om de förlöjligar dig, om du har tålamod. Och var inte som sahib al-hut. Alltså det som hände med Jonas som lämnade sitt folk. Utan du ska fortsätta, du får belöning efter strävan. Och så det är hidayah, vägledning, det är endast från Allah subhanahu wa ta'ala. Fajtabahu rabbuh. Allah subhanahu wa ta'ala valde honom. Valde Jonas i det här fallet. Faja'alahu minas salihin. Och gjorde honom bland de som är goda. Sedan vi kommer till 2 sista verserna. Och det är också en lärdom från det. وَإِنْ يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ. Och det finns en qira'a لَيَزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرِ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ. Muhammad, det sägs att det fanns en by i nära Mekka där människor kunde påverka människor med ögon. Och det finns en hadith profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt al-ainu haq. Vad betyder det? Ibland kan det hända att, och det händer mest med tjejer, att de kanske går på en fest, har målat sig och att det kan hända av någon öga. Någon har tittat på den personen med beundran. Det kan hända att den tjejen går därifrån med ambulans. Eller går därifrån, ramlar ner. Eller går hemma i sjuk en vecka. Det kallas al-ain. Vad är skillnaden mellan ain och hasad? Al-hasad, avundsjuka, du avundar någon. Vad är avunda? Det är någon har något bra, du vill att den ska få det dåligt. Någon säger att jag har fått ett nytt jobb. Jag har blivit läkare. Eller jag har blivit ingenjör. Om någon önskar sig att han också ska bli läkare eller lärare eller advokat eller vad som helst, det är inte något fel. Men att jag önskar att du ska bli arbetslös, det är hasad. Det är avundsjuka. Och det är verkligen väldigt sjukt. Sjukdom. Det är defekt här. Eller någon säger, bror wallahi jag är sjuk och jag har... Du ser den som är framför dig ler. Han blir glad. Det är hasad. Det är sjukdom. Det här är hasad, är avundsjuka. Men vad är ain? Ain, det betyder inte, det behöver inte att du vill inte ha det dåliga för den personen. Utan du av beundran, ögonen kan påverka den personen. Så Quraysh ville gå till den här byn och hämta vissa personer så att de skulle förtrolla profeten sallallahu alaihi wasallam. Eller slå med ain mot honom. Eftersom kunde med komma med verser, ingen kan utmana honom. Och det här är farligt. Beviset att det kan påverka. Ibland, och det kanske jag har berättat, ibland du sitter i en sal. Du tittar på en person och koncentrerat med ögonen. Tittar på en viss person. Så efter en stund så den personen vänder sig direkt titta på dig. Är du med? Testa inte här. Ja. Att du tittar på en person, på hans huvud, koncentrerat i honom. Så det kan hända att den personen i den stunden vänder sig direkt, har fått påverkan av dina ögon. Det är al-ain. Och profeten sallallahu alaihi wasallam säger al-ainu haq. Okej. Nu har vi berättat om faran av det här. Hur ska jag skydda mig? Och hur ska jag göra så att min ain inte påverkar?
Det kan hända att även från en mor mot sin dotter, eller från en dotter, eller från en syster till en syster, eller från en bror till en bror. För att inte det ska påverka, du ska säga så här. Att du ska säga Masha Allah, tabarakallah. Om du ser ett litet barn, nyfött barn, du ska säga Masha Allah, tabarakallah. Då ögonen kan inte påverka. Eftersom det kan hända att det är inte avsikt att du ska påverka den personen med ögat. Men av den här beundran, det kan hända att den personen blir påverkad. Okej, hur jag ska skydda mig när jag går till en publikplats, eller till en fest, eller till en... Då i det fallet man ska läsa 3 sista surorna. Men det som är viktigast, قل أعوذ برب الفلق, surat al-falaq. قل أعوذ برب الفلق من شر ما. Jag söker skydd från Allah mot allt som är ond. من شر ما خلق. ومن شر النفاثات في العقد. De som försöker göra vad heter det, sihr, magi mot folk. Sedan, så du har då skyddat dig själv innan du går till en publikplats. Du läser قل هو الله أحد, قل أعوذ برب الفلق, قل أعوذ برب الناس. Då är du skyddad. Du har immunitet. Du behöver inte ha soldat. Du är skyddad. Samtidigt, om du inte vill att påverka människor, du säger Masha Allah, tabarakallah. Sedan, råd till mina bröder och systrar. Om det händer dig något gott, du har fått nytt jobb, du har fått arv, du har fått en ny man, en ny fru. Ja, några säger ja Rabb. Säkert bröder. I det fallet, du ska inte berätta för människor, för vem som helst. Utan bara berätta för människor som du litar på. Som är troende. Är du med? Förstått? Okej? Och det är att till exempel du har sett profeten sallallahu alaihi wasallam i drömmen. Ska inte här komma, ja, jag har sett profeten sallallahu alaihi wasallam och så han gör det. Nej, utan det är faktiskt en väldigt, väldigt god gåva till den personen. Men man ska bara berätta för de människor som man litar på. Sedan Allah subhanahu wa ta'ala säger i den här versen وَإِنْ يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ. Dessa som icke troende vill försöka påverka dig med ögonen. لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرِ. När de hörde dessa verser som ingen kan komma med. وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ. Och de kommer att säga, de vill att du ska bli förståndshandikapp med det här ögonen. Wallahi, det kan hända att ögonen kan döda. Det kan hända att ögonen kan döda. Sedan, sista versen. Allah subhanahu wa ta'ala har på min profet sallallahu alaihi wasallam, du får ha tålamod, var inte som det här. De kommer att göra så. Hur kommer Allah subhanahu wa ta'ala? Hur gör istidraj att när de får belöning i det här livet, tror inte att det är belöning i livet efter detta. Utan det här är bara komplott för dem. Så att de får sin belöning i det här livet, men livet efter detta är bara för den som har valt tro. Sedan Allah subhanahu wa ta'ala slutar säga وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ. Att det här budskapet är påminnelse till både människor och jinn. Det är alamin. Alamin, 2 världar. Alam al-ins till alla människor
och alla jinn. Koran har inte bara kommit till människan utan även till jinn. När vi kommer till sura till jinn, vi kommer att förstå lite mer hur jinn reagerar, hur jinn jobbar, vilken värld de har, vad är det de äter, kan de para sig, kan de ha relation med människor etc. När vi pratar om sura till jinn. Så Allah subhanahu wa ta'ala alldeles i slutet påminner Muhammad sallallahu alaihi wasallam och säger in huwa wama huwa Muhammad, att det här budskapet är påminnelse till dig, till människor och till jinn. In huwa wama huwa illa dhikrun lil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Om ni har frågor, det här surat, vi har tagit surat al-Qiyamah, surat al-Mulk, idag surat vad? Surat al-Qalam. Det kallas också surat Nun wal-Qalam. Okej? Sedan om vi försöker, som ni vet, vi koncentrerar oss för att binda oss med Koran. En som var kunnig sa, lär dina barn Koranen så Koranen kommer lära dina barn allt. Lär dina barn Koranen, Koranen kommer lära dina barn allt. Och det är en person sa, ni säger i Koranen finns allt. Det är någon som ringer här någonstans. Ja, det finns. Han sa, du säger att i Koranen finns det allt. Okej, jag vill baka en kaka. Var står det i Koranen hur jag ska baka en kaka? Du säger i Koranen finns det allt, eller hur? Lär dina barn Koranen och Koran lär barnen allt. Varsågod, visa mig hur man kan göra en kaka. Eller en pannkaka i Koran. Du sa att den här personen som är kunnig, han sa, jo det står i Koran hur jag ska göra pannkaka, hur jag ska göra en kaka, hur jag ska göra en köttbullar. Han sa, hur? Han sa, du vill ha en kaka, okej. Vi går till en bageri. Och så frågar han, sa, ja men det kan vem som helst göra. Han sa, eftersom det står i Koranen, ja, فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Fråga de som är kunniga det du inte kan. Allah säger så till mig. Så jag går till bageriet och säger, varsågod, lär mig hur jag ska göra en kaka. Allah säger till mig det. Och så också vidare med allt. فَاسْأَلُوا. Fråga de som är kunniga. إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Om du inte vet. Den versen tyder på att du ska leta efter, söka kunskap etc. Så det här även Koranen säger till dig att du ska bli kunnig. Ja? Okej, nu tar vi lite frågor av er bröder och systrar. Och jag rekommenderar att ni ska läsa surat al-Qalam när ni kommer hem. Så att det blir. Så varje gång ni läser surat al-Qalam ni kommer att förstå hela berättelsen. Frågor? Vill du ha en kaka? Frågor? Jag har en fråga angående